Tack. Lite först bakgrund. Johan och jag har ett bolag upp som heter Ampliato, och vad vi gör är att vi går in i bolag som går lite dåligt. Just det här bolaget fick vi av Danske Bank, som hade lite oro för sina förvärvskrediter, så de bad oss gå in i bolaget och titta på verksamheten om den gick att rädda. Det gjorde vi, och vi trodde allihopa på produkten och tjänsterna, men vi var kanske lite osäkra på konstellationen som låg bakom det då. Vi tog över bolaget och hållit på städat och grottats och brottats lite med fastighetsmarknaden. Och vi har hållit på sedan 2012 och lite grann väntat in fastighetsmarknaden. Och nu när bolaget börjar stå på egna ben och tjäna egna pengar och börjar bli på ganska hyfsad omsättning, så börjar vi stabilisera bolaget med en egen vd, styrelse, ta in kapital och lista bolaget då. Så där står vi idag. Och lite kort. Det är ett gammalt bolag, det är inget nytt bolag, jag vet att det är många nya bolag, spännande bolag, men det här bolaget har funnits sedan 96. Extremt väl inarbetat varumärke i bergvärmesegmentet. Och villamarknaden först den exploderade någonstans där runt 2005 och framåt. Och den explosionen ser vi nu på fastighetssidan, den har tagit lite längre tid än vad vi kanske hade trott. Men nu är det full fart där och vi får förfrågningar. Vi ringer alltså inga samtal ut och letar efter BRF-er eller kommersiella fastigheter, utan vi blir kontaktade av dem och de vill att vi ska titta på deras fastighet om de går och spara pengar. Fastighetssegmentet är ju gigantiskt, inte bara för att det är stort i kvadratmeter, utan det är också de som har mest fjärrvärme. Och fjärrvärme är ju egentligen våran potential, om man uttrycker sig så. Fastighetsägarna, de kan spara upp till 70% av sitt energiinköp. Och det blir ju ganska mycket pengar naturligtvis på ett år för en större kommersiell fastighetsägare. Och det här ska vi titta på alldeles strax. Sen också vill man ha serviceavtal med fjärrövervakning. Och det är inte bara för att ha någon löpande service, utan du får veta att man maximerar sin besparing på den investering man har gjort. Här ser man ett typ... Om man tittar på den här grafen så ser man, här är en installation vi gjorde i ett privat flerfamiljshus på Söder. I juli så installerade de bergvärme. Så den bruna stapeln är åren innan och den gula stapeln är efter bergvärmeinstallationen. Den här fastigheten minskade sina energiinköp med 60% på halva året genom att installera bergvärme. Här har vi en bostadsrättsförening som har följt sin utveckling många, många år. Och 2015 så bestämde de sig att installera i bergvärme. Och då ser man ju också direkt vilken enorm besparing de gör. Fast den här installationen gjordes i mars-april någon gång, så kan man se att det fortfarande är en jättefin energibesparing det året. Och som jag sa, stapeln längst till vänster är då småhusmarknaden. Och där det gula är fjärrvärme, lila är el och grönt är biobränsle. Och tittar man då på flerbostadshus och lokaler som är de andra staplarna, så är det en jättemarknad. Och den marknaden är tämligen helt obearbetad. Det är väldigt få som har bergvärme som faktiskt kan ha det. Så man 16 000 terawatt, det är alltså 16 miljarder kilowatt. Om man tänker hur stor är marknaden, kan man säga att en kilowatt är en krona. Så det är 16 miljarder. Och tidigare så har det verkligen gått jättedåligt för bolaget. Vi har fastnat på en omsättning på kanske 25 miljoner i några år. Och vi har förlorat rätt mycket pengar. Men från och med 2016 så har vi verkligen kommit i en ström av fastighetsaffärer som har lyft bolaget rejält. Och hittills i år, till och med juni, så har vi haft en omsättning på ungefär 20 miljoner som förra året var kanske 12 miljoner. Och resultatet ungefär 2 miljoner plus och förra året negativt. Vi har signat avtal för 30 miljoner bara först till och med april i år på fastighetssidan. Och då kan man jämföra att vi levererade fastighetsavtal för kanske 5-6 miljoner förra året.
Man förstår vilket otroligt tryck det här är i segmentet. Vi har offertstock där vi har skickat offerter till olika fastighetsägare på ungefär 100 miljoner. Och det där är klart ingenting som kommer att ramla ut eller ticka in imorgon. Men de ligger och tickar, tar något år, några av dem. Och den ökar på hela tiden. Så att snart kommer det bara ticka ut affärer precis hela tiden under stocken. Vi har precis inlett en förhandling om ett förvärv. Och det är ett bolag söder om Stockholm. Vi ligger norr om Stockholm då för att lite grann sprida våra geografiska närhet. Och då lägger vi till ungefär 20 miljoner. Och på geografisk täckning och naturligtvis kompetens. En annan ganska kul sak om är någon som bor i en bostadsrättsförening i Stockholm in i stan. Har ni en någon som har bergvärme? Nej. Ja. Har du? Ja. Hur mycket har ni borrat? Det är 6 hål på 265 till 280 meter gardera. 6 hål? Ja. Och 200 meter någonting? 260 till 280 meter. Nu har vi satt världsrekord i djuphålsborrning, så vi har 601 meter. Mm. Och det här är ju otroligt viktigt, vet du då, som har borrat in i stan, att det kan vara lite problematiskt att få sina borr till stan, för de har inte till och med yta. Men i och med att vi gör sådana djupa hål så kan vi faktiskt öka antalet bergare i Stockholm som kan få borr till stan och trängas med de andra som har borr till stan. Så det betyder ju att även om det finns ett stort antal bergare i Stockholm som har försökt få bergare men inte kunnat få det för att få inte tillräckligt mycket borryta, kan vi plötsligt få det när vi kör de här djuphålsborrningarna. Det här är världsrekord och kommer att komma en liten artikel om det snart. Lite historia då. Ja, bolaget har inte gått så bra. Det har legat på ungefär 25 miljoner och förlorat rätt mycket pengar genom åren. Men i år har det där vänt alltihopa. Och det är inte bara att vi har gjort ett jättebra jobb, utan det beror också att tajmingen just på fastighetssegmentet är så otroligt viktig. Och den har verkligen tagit fart i år. Ja, varför ska man då investera i det här gamla bolaget? Det är för att det är en ny start naturligtvis, och för oss är det otroligt viktigt att komma ihåg att vi är inga entreprenörer som bygger upp ett försörjningsbolag, utan vi vill ju faktiskt bygga upp ett stort börsbolag som ska växa och vara en trygg partner för fastighetsägare som installerar bergvärme eller andra typer av energibesparande åtgärder. Vi har ju de här order på 30 miljoner i år. Vi har alltså ökat omsättningen redan nu egentligen med 50%. Och året är inte slut ännu. Vi har ett totalt genombrott då i segmentet på kommersiella fastigheter. Och det är en stor, jätteklump som rör sig långsamt. Men när den börjar röra sig egentligen bort från fjärrvärme så är det egentligen svår att stoppa. Och det är det som har börjat nu. Ja, budgeten 2016. Och man förstår väl att omsättningen på 40 miljoner är, när vi har sålt så mycket redan i år, är ganska lågt räknat. Men vi har valt att stå fast vid budgeten tills vi ger vårt resultat i september. Vi är verksamma inom miljö- och energibesparing. Det är naturligtvis en ganska spännande och het bransch. Men den är ju på riktigt nu. Det är inte längre bara prat, utan man vill verkligen ha sin fastighet miljöcertifierad och få olika typer av märken och diplom för det. Vi har ett jättekundregister på kanske 10 000 olika installationer som vi har gjort genom åren. Där inte bara villakunder utan också fastighetskunder byter ut sina gamla pumpar. Och där ligger vi naturligtvis jättenära till hands. Och vi har offerter ute på 100 miljoner. Allt det här sammantaget gör liksom att vi i år då kommer att komma upp i våra 40 kanske mer miljoner. Och nästa år inte omöjligt att vi kommer upp 50% kanske mer. Så vi kommer att öka dramatiskt de närmaste åren med god lönsamhet. Och emissionen här som hon var inne på. Vi har teckningstid 30 maj till 13 juni, 8 kronor. 1 250 000 aktier. Och det är 10 miljoner som vi ska ta in då. Ganska låg värdering tycker vi. Och emissionen är garanterad till 7 miljoner av konsortium som leds av Capenso Kapital. Och vi ska lista då bolaget på Nordic MTF. På vår hemsida finns det massa mer information naturligtvis om det här. Kan också läsa om produkter och lite projekt och allt möjligt sånt. Ja, det var det.
Någon som har frågor här? Finns det någon risk att ni räknar bort er på de här ordrarna, offerterna som ni lämnar? Eller kan ni känna er helt säkra på vinstmarginalen i de där? Ja, här är någon som har varit med. Jättekänt i branschen att det är många som räknar bort sig. Faktiskt varit ett antal konkurser i branschen eftersom att någon har räknat bort sig rejält på objekt. Vi lägger ju ner otroligt mycket tid på den frågan naturligtvis då. Vi har ju ett annat förhållningssätt. Vi liksom är ju en hel liten armé som är ute och räknar på objekten på ett annat sätt som man kanske har gjort förut. Vi har en otroligt detaljerad för- och efterkalkyl på varje projekt och kollar vi gick i mål. Så jag vill nog säga att just av det enkla skälet att vi har en hel organisation som står bakom. Det när vi går ut och tittar på ett objekt så är det inte bara en kille som gör det. Utan vi är liksom en röris, vi är en elkille, vi är en tekniker och verkligen går igenom fastigheten. För det är precis som du säger, det kan vara ganska lätt att räkna bort sig och tappa mycket pengar på ett objekt. Speciellt om det går snett. Men så vi försöker vara lite mer, man kan aldrig vara helt säker naturligtvis då. Men vi försöker åtminstone undvika de värsta fällorna. Så hade vi en till fråga här. Jag tycker det ligger mycket i vad du säger, och, men det finns en grej som du inte nämner, och det är Stockholmspriserna på fjärrvärme. I den bostadsrättsförening jag bor så bestämde vi i styrelsen för 5 år sedan att förhandla med Fortum. Mm. Vi gjorde av med 900 000 kilowattimmar värme per år, och som du säger det kostar närmare 1 miljon. Och de var helt ointresserade av att diskutera priser. Mm. Går man till vissa andra städer, i Luleå till exempel, skulle det vara omöjligt att tjäna pengar på det här sättet. Men i Stockholm går det fantastiskt bra. Därför att vi ersatt alltså den här värmen med, ja, med en lite större värmemängd. Men den var gratis. Och sen kostade det ungefär 300 000 kilowattimmar el. El i högre kvalitet, så det kostar 1,50. Vilket innebär att vi istället för 900 000 dryck fick 450 000 om året i årlig värmekostnad. Och det var, tjänar man ju definitivt tillbaka på mindre än 10 år. Mm. Så att om du håller det till Stockholm så tycker jag det är väldigt övertygande och väldigt korrekt det du redovisar. Han jobbar inte åt oss. Utan... Så har vi en till fråga här. Ja. En kompletteringsfråga till ditt fina inlägg där. Hur stor var investeringen för den här bergvärmeanläggningen? Drygt 4 miljoner. Mellan 4 och 4,5. Och hur lång tid räknade ni med att det skulle skrivas av då? Ja, vi räknade med 10 år när vi gjorde det här för 5 år sedan. Men jag kan säga att på grund av, eller tack vare, en ytterligare tilläggsinvestering. Vi satte in en fjärde värmepump för tappvarmvattnets skull. Så är det, har det redan betalat tillbaka sig. Okay. Men man har investeringar också där. Man ska absolut ta hänsyn till det. Och inklusive, nu räknar vi, som sagt, nu är en ganska stor offertstock, kanske uppe 100 miljoner. Och i de allra flesta fall så har man tillbaka investeringen och satt mellan 6-8 år. Och då är det naturligt måste man ta hänsyn till att allt ska betala sig med hela rördragningar och allt vad det är för någonting. Men det är ju också viktigt att när vi kom in i Energikomfort och började jobba med bolaget så tog vi kontakt med rätt många gamla investeringar i bergvärme. Och alla var jättenöjda, supernöjda med investeringen. Men det var ingen som visste hur mycket de hade sparat. Så vi lägger otroligt mycket krut på just den här uppföljningen för att man ska kunna visa att det verkligen gick i mål. För det är ju väldigt, våra kunder, nästan hälften av våra kunder kommer från referenser som säger, precis som du, att det där var en fantastisk investering och det borde ni också göra. Men vi vill ju gå steget längre och verkligen ta över anledningen och se till att krama ut max. Så att när man ser, ligger man liksom i topp av 50 fastigheter i samma storlek, kan man trimma anledningen på något sätt, går upp för mycket varmvatten eller vad det nu är för någonting, så kan vi agera på det. Så vi är inte bara en installatör. Utan vi är ju ett kompetenscentrum som hjälper till att utveckla investeringen. Och vara säker att man får tillbaka det på de här tiden som vi säger. Ja, hade vi en liten fråga här? Får ni borra var som helst i Stockholm? Nej, vi vill gärna det. Men vi stöter på lite problem med tunnelbanor och el och vatten och allt vad de gör för någonting.
Men det där är samma där, det har ju varit lite vilda västern. Vi kommer in i områden där grannar har borrat in under ens eget område och sånt där. Så det, jag tycker nog att processen funkar bra, men tyvärr så här och där är ju bergtunnelbanor och det är olika typer av andra tunnlar och hemliga förråd på Östermalm och allt vad det är för någonting. Så ibland så blir det tyvärr nej. Så har vi en sista fråga. Ja, jag har pratat om bergvärme. Ja, håller ni på med jordvärme också? Eller? Jordvärme? Nej, inte så mycket. Ja, han undrar om jag håller på med jordvärme också. Väldigt lite ska jag säga. Ja. Det är en sak som kommer upp mycket i Stockholm är ju sjövärme. Man har sjökyla och sjövärme, det kan ju vara ett alternativ. Men det är lite begränsat av vilken temperatur man har på sjöbotten då. Men inte så mycket jordvärme. Nej. Speciellt inte för stora fastigheter. Kan man inte få överkapacitet i fjärrvärmesystemet? Fjärrvärmesystemet? Kan man få överkapacitet? Överkapacitet är det som att de skulle bygga ut med en ny under. Alltså, kommer ni ihåg de där gula staplarna? Det är ju en gigantisk mängd energi som fjärrvärmeverket levererar till fastigheter i Stockholm. Så det kommer att ta, om vi skulle leverera för 100 miljoner om året så skulle det ta 160 år eller någonting. Så det finns plats för alla. Däremot så tror jag nog att det som är kanske mer bekymmersamt för fjärrvärmebolagen, det är ju det faktum att många BRF-er säger att de vill inte ha de här fjärrvärmerören i sina fastigheter. Och det finns inga avtal. Så där kanske det kommer bli lite mer problematiskt, mer än faktiskt volymen. Ja. Hade du en till fråga? Jag har bara en liten kort fråga. Är det samma byggnadslovsförfarande om man skulle lägga ut sjövärme? Måste man äga sjön för att lägga ut rör i kylrör? Nej, det är ett tillståndsförfarande. Och vad heter ditt hotell där borta på Nacka? Nej, de har en jättestor sjökylaanläggning. Men hade de tänkt till från början hade de kunnat ha sjökyla och sjövärme. Sparat jättemycket pengar, men det är en tillståndsprocess. Ganska komplicerad för du måste ha lite anläggningar ute i vattnet och så. Ja, tack så mycket IQS Energi Komfort AB och Arne Olsson. Tack ska du ha.